Anja Persson bekräftar misstankarna om Mästarnas mästare, är som tittarna anat. Anja Perssons ärliga inlägg om sin tid i Mästarnas mästare. Årets säsong av Mästarnas mästare är i full gång på SVT. Den här gången får tittarna följa deltagarna Anja Persson, Tony Rickardsson, Sebastian Larsson, Emma Johansson, Joel Lundqvist, Jimmy Samuelsson, Johanna Davidsson, Johanna Alm och Anna Wijk i 10 avsnitt när de ska göra upp om vem som blir säsongens mästare. Just det här gänget har fått tittarna att reagera. Det är nämligen många som tycker att det verkar som en extra sammansvetsad grupp. Något som bekräftades tidigt av Mikkel Ejnogard till Svensk Dam. Det är sån otrolig skillnad i energi och de har verkligen roligt i huset. En fantastisk kast. Sånt vet man inte innan, men de var som ett stort kompisgäng som älskade varann och ingen ville åka hem, säger han. Anja Persson som sin medverkan. Någon som uppdaterat flitigt om programmet är tittarfavoriten Anja Persson. På sin Instagram lägger hon upp bilder från tävlingarna blandat med privata bilder och videos där man får följa deltagarna när de inte filmas. Till ett inlägg bekräftar även hon tittarnas misstankar om att det är en mycket god stämning i årets deltagargrupp. Tack för alla fina kommentarer om Mästarnas. Det värmer. Och som många av er skriver, vi har ett riktigt god stämning i huset. Tuffa tävlingar med massa glädje. Fler deltagare berättar om sina upplevelser. Även fler tävlande har använt sig av sina Instagram-konton för att uttrycka sig om sina upplevelser av inspelningen. Årets grupp är imponerande på alla dess vis. Aldrig har jag mött så många olika individer som har så mycket gemensamt, skriver Emma Johansson, tidigare tävlingscyklist. Jag är så tacksam för att jag fick chansen att vara med och ännu mer tacksam för de fina människor jag fick lära känna. En sån sjukt häftig resa på så många vis. Jag hade såklart gärna varit kvar längre och fortsatt tävla, men det är små marginaler hela tiden och ett väldigt tufft startfält. Stolt, glad och tacksam att jag och innebandyn fick vara med i Fina Mästarnas mästare, skriver Anna Wijk, tidigare innebandyspelare.